det har ju inne här. Ja, det har ju blivit väldigt mycket skarpa diskussioner, kommentarer kring det här, reaktioner, omröstningar. Jag såg någon 100 000 tror jag det var som hade röstat på Aftonbladet, och de var arga, sa det här är fel sätt, så här ska man inte göra. Tänker du till exempel i de sociala medierna, ska du försöka bemöta den här kritiken? Ja, absolut. Självklart ska jag göra det. Och det är ju många som sitter och gör det också. Många utav Feministiskt initiativs medlemmar. Nej, jag har ju inte en liten människa, så vi har ju varken personal eller pengar i Feministinitiativ, men vi har ju ideella krafter som är här. Vi är väl ett 40-tal faktiskt medlemmar som är här. Och många sitter ju och går igenom det här och besvarar. Vi har också lagt ut texter på våra hemsidor, och vi har skrivit och publicerat oss i Newsmill och i Aftonbladet. Så det finns väldigt mycket information omkring det här som många hänvisar till, tror jag, också i twittrandet. Jag tänkte just att du brukar vara en sån som faktiskt svarar. Man ser dig ibland så här att Gudrun Schyman svarar och ger dig i kast med många olika märken. Jag tänkte fråga Britt Statton, uttalar jag rätt nu, medierådgivare, ja, kommunikationsrådgivare här. Hur skulle du säga att den kommunicerande politiken är Gudrun typisk för politikerna som använder sociala medier? Gudrun är fantastisk på många sätt och vis. Gudrun är en fantastisk kommunikativ person och använder nya de redskap som finns för det. Det handlar ju om innehållet det Gudrun vill förmedla. Och så har hon hittat nya briljanta verktyg. Man kan inte vara särskilt annorlunda i de sociala medierna. Man är sig själv, och Gudrun är extremt kommunikativ och en lysande politiker på det sättet. Vilken bild presenterar du av dig själv när du är på ett socialt medie? Ja, det är den jag är. Alltså jag går ju in och pratar politik naturligtvis, men jag går också in och byter trädgårdstips. Och svarar på frågor och ger mig in i diskussioner, utmanar ibland. Jag har utmanat Göran Hägglund på partiledardebatt där på Twitter, och han drog sig ur. Det var ju tråkigt, tyckte jag. Men alltså, man kan använda de här sociala medierna till mycket, och för en organisation som Feministiskt initiativ, som ännu inte har nått den positionen att vi har partistöd och personal och pengar och så är det ju väldigt, väldigt bra verktyg. Och sen tycker jag att det är, alltså för mig är de här sociala medierna som någon form av digitalt mingel. Man ger sig dit, man går dit och så kollar man av lite, och så ger man sig slang med någon, och så utbyter man lite erfarenheter och hejar på någon och sådär. Jag har uppmuntrat många kvinnor att ge sig in i politiken till exempel. Och det är oavsett partitillhörighet, så tycker jag att kvinnor har mycket kunskap och erfarenheter att tillföra i politiken. Så man kan heja på och stödja och göra sådana saker. Men är det, om vi säger det lite som ett mingel, för jag tänker ju särskilt just Twitter då, att det är lite som att gå in i baren. Det liksom står lite och det är lite, man kan hänga med vilka man vill, och det är lite fyll och det kan vara lite flört och det kan vara lite så här härligt och lite vibbigt och sådär. Men är det då också lättare att det blir mycket mer personligt, mycket mer angrepp? Är det någonting som du tycker? Nej, eller? Inte angrepp, tycker inte jag. Jag tycker att det är ganska befriat ifrån det. Det är inte den tonen, utan det är en mer resonerande ton, tycker jag. Och man kan hänvisa till saker man har skrivit, eller man kan läsa vad andra har skrivit. Och det är en sällskaplig ton, helt enkelt. Även om man har olika politiska utgångspunkter och åsikter, så finns det en respekt i det här samtalet. Och det tror jag beror också på att det blandas med lite personligt. Så att det är inte det här liksom torgmöten och nu ska vi dundra på någon och så. Utan jag tycker det är trevligt. Man har trevligt där, helt enkelt. Kan man säga, är det någon skillnad på vilka det är som är ute i de sociala medierna? Är det gemene man? Är det just en man? Kan vi säga någonting om användarna? Vilka det är vi ser? Nej, där ser det ju lite olika ut, och Gudrun är väl glad över att få höra sådana saker som att det är ju de unga kvinnorna regerar ju på nätet till stor utsträckning, och särskilt i de sociala medierna. Det vore ju kul om de kunde bära med sig det in i politiken sen också, för att det handlar ju om de yngre kvinnorna som bland annat till exempel modebloggar och så, som verkligen vet och har tagit till sig och förstår hur man kan använda det här för att uttrycka vad man tycker och tänker. Och i politiken ser det väl ändå ut som att det är väl männen som också förstår ganska snabbt hur man använder den här typen av kommunikationskanaler. Men det är väldigt lite studier som finns ju som visar att
någon övervikt i just politik och sociala medier-kopplingen. Malin, som journalist, du ska ju liksom bevaka och hålla koll på det här som sägs i sociala medier. Är det, vad får du för bild att det är? Vilka är det som är ute och sitter och twittrar och chattar och trattlar och allting? Det är ju väldigt olika. Det är ju, som du säger, de här unga kvinnor, eller kvinnor också för den delen. Är det modebloggarna? Ja, de finns där. Inte på Twitter så mycket? Nej, alltså det finns en liten grupp utav framförallt skönhetsbloggare som de håller ihop och så. Sen, det är ju politiker, journalister, ganska många journalister. Och sen allmänt personer som tycker om att diskutera internet och framtiden. Får jag ta en fråga som har kommit in, just apropå det som vi pratar om nu. Bloggerika undrar ifall vi, jag vet inte exakt vem av oss här som ska svara på det, men om vi har några åsikter om hur hashtags kommer att kunna påverka forskningen i framtiden. Är det någon som har funderat lite grann kring det? Ja, men det är ju input. Det är ju det du söker som forskare också. Alltså det är ju, hashtagsen är ju ett sätt att samla en diskussion och göra den överblickbar. Vi kan ju gå och titta på hashtaggen 100 000 och så ser vi, jag tror jag kollade när jag kom hit, det var väl 300 tweets efter 11. Så att det fortsätter ju, diskussionen fortsätter och det skickas vidare och så vidare. Men det är klart att du kan använda det för att undersöka saker, ställa frågor. Det är ju en jätteviktig del för politiker såväl som forskare. Det är ju ett sätt att prova teorier och få in synpunkter från det underlaget också. Det har ju blivit väldigt mycket snack om det här 100 000, och nu som sagt, du har inte varit inne på din Twitter och kunnat kolla, för nu har du fått svara på frågor från vanliga trökmedier ungefär. Men är det så att liksom Twitter, sociala medier, är det man får ta till när man inte kan komma fram i vanliga media? Är det fattigmansmedia? Ja, det vet jag inte. Det finns ju många där som också har tillgång till andra sätt och andra arenor. Men för oss som du känner inte smutsig när du går in. Nej, det gör jag verkligen inte. Absolut inte. Alltså, jag tycker att det är ett väldigt bra verktyg. Ett väldigt kommunikativt verktyg. Och det är som sagt att det tillåter lite mera personlig ton och det tillåter mera gränsöverskridande samtal. Man blir inte så inlåst i en bur att det är de där partisterna där och de där. Utan det är på ett annat sätt, det är öppnare. Men när du säger kommunikativt, nu kommer jag kanske in i könsgrejer här, men jag tänker att kommunikativt, man vill kunna prata mycket och sånt där. Twitter 140 tecken, kan du göra dig förstådd på det? Ja. Alltså det tycker jag är intressant. Jag tycker att språket är väldigt intressant. Man får ju skala. Jobbar du med smileys och sånt där? Nej, det brukar jag inte göra. Men alltså man får ju skala ner budskapet och det ska koncentreras till de här 140 stavelserna. Och det blir bra, tycker jag. Jag tycker ibland att man kanske gör sig ännu bättre förstånd när man tvingas att koncentrera ett budskap på det sättet än om man flyter ut i långa utsvävningar. Det blir, jag tycker att det är rätt utmanande alltså, och på ett kreativt sätt att ha de här små utrymmena. Det är ju inte bara du